Hej, vad heter du? Daniel Björkdahl heter jag. Ja. Och du har varit här ikväll och sjungit. Jag har varit här och sjungit med Masaki Suzuki. Det är inte ofta man gör det. Nej, det har nog aldrig hänt förut att jag har gjort det. Hur är han att jobba med? Jag tycker han var fantastisk. Jag visste att han var duktig, men han var duktig på allt. Ja. Väldigt energisk herre, trots att han börjar bli gammal. Ja. Duktig på allt, vad menar du då? Ja, alltså jag menar att han, i det han repeterade så hörde han allt samtidigt och jobbade med både högt och lågt liksom. Om det var tempot som inte var precis som han ville eller om någon laggade så tog han ju det. Och samtidigt så jobbade han med frasering och han var närvarande överallt och så spelade han bra också. Det var kul. Ja, kul. Om du tar med dig någonting, en rekommendation för den här veckan, vem skulle du liksom, med vilken programpunkt under de här 10 dagarna skulle du skicka vidare? Ja, jag trummar för Sits the Fleece imorgon klockan 12. Det är jag väldigt, väldigt spänd på. Lördag klockan 12? Ja, i Örgryte Nya. Och varför? Jo, jag har hört honom spela en gång tidigare. Och det är precis så som om man någon gång har fantiserat om hur det kan ha låtit när Bach själv har improviserat. Och då trodde jag aldrig att jag skulle få höra någon som klarade det. Men han ligger väldigt bra till alltså. Så det är värt att höra. Och du har spelat för honom? Ja, visst ja. Igår gjorde jag det. Han hade lite undervisning på musik. Alltså, hur var det? Det var väldigt trevligt och systematiskt. Jag kan annars tycka att det är jobbigt att tillgodogöra mig improvisationsundervisning fastän alla lärare är duktiga och snälla, för att jag blir lite spänd och så här och det låser sig i huvudet för mig, va? Men han byggde så långsamt och metodiskt så att det gick väldigt bra igår, tyckte jag. Kul att höra. Ja, men då ser vi fram emot morgondagen då, klockan 12. Ja, och var någonstans ska man ta sig då? Man tar sig till Örgryte Nya. Ja, kul. Tack så mycket, Daniel. Tack.